Mattias Engstrand som precis har levererat keynoten här på Software Defined Tour. Vad var det du pratade om? Jag pratade om trenderna på marknaden, vad de olika analysbolagen ser, hur vi ser på de här trenderna och hur vi kan hjälpa kunderna att komma in till de här typen av lösningar. Med hjälp av Software Defined, med hjälp av Private och Hybrid Cloud. Det var egentligen det som var huvuddelen. Hur ser du på, vad, när du träffar kunder, vilka är deras största utmaningar? Den största utmaningen kunderna har är att det är svårt för dem att se och en tydlig väg. Vad är cloud för någonting? Hur tar man sig dit? Betyder det att man ska ersätta alla saker som finns eller kan vi ta nytta av investeringarna? Så det är en otydlighet som är den största utmaningen. Hur ser era IT-utmaningar ut generellt för SLL? Ja, det är ju blandat och livscykel hanterar allt vi har idag samtidigt som vi vill titta på ny teknik. Helst då Microsoft eller VMware-baserad. Och det vi pratar om här idag, Software Defined, hur intressant är det för er? Ja, det är verkligen på tapeten vad det gäller test- och utvecklingsmiljöer för nya applikationer. Det är högintressant. När ni jobbar tillsammans med Dell och med era kunder, vilka är de största utmaningarna de möter idag? Pratar du om kunderna då? Ja, kunderna har ju just det här dilemmat som jag har just fått lyssna på. Vilken väg ska vi gå? Hur ska vi göra det? Och den fullständiga omöjligheten att hitta folk som kan det här idag. Och hur möter ni det på Dell, den utmaningen? Utmaningen möter vi egentligen genom att ha definierat de här ingenjörslösningarna med Blueprint, tydligt visa på hur kan vi börja, hur kan vi skala upp det här till en stor miljö, allting dokumenterat, supporterat som en lösning. Och hur mycket spelar Software Defined en roll i den resan så att säga? Software Defined är en huvuddel i den. Utan att ha Software Defined så kommer vi inte kunna göra de här grejerna. Allting handlar om att flytta in det i mjukvaran så vi kan styra över det. Så det är en väldigt stor del.